Hörrni, idag är det dags för Talarforums, Sveriges största talarförmedlings tävling. And we are in the finals, hörrni. Så idag är det ytterligare en chans att utforska vår potential och bara leva för att växa. Och dela med oss av några av de saker som vi har fått med oss på den här resan. Och jag är så glad att ni också är med mig. Så ta en titt på det här. Jag har haft möjligheten att få resa stora delar av världen, mycket u-länder och så, och jobba med människor som Omar. Det var fantastiskt. Ge Omar en till applåd. Det var wow, så häftigt. Och få träffa människor. Nu kom jag på att jag hade inte behövt resa. Jag kunde ju träffa dig här. Jag har träffat andra människor som har gått igenom helvetet och kommit ut på andra sidan. Och jag är säker på att många av er också har sådana människor i ert liv. Människor som har gått igenom helvetet. Jag har jobbat med barnsoldater, folkmordsöverlevare, som journalist och kommunikatör, så har jag fått träffa sådana människor. Having that said, idag så ska vi prata om kommunikation. Har ni varit med någon gång när ni kanske har börjat diskutera eller någon debatt eller hur? Och så har det bara eskalerat, och så har det eskalerat. Och sen bara, hur hamnar vi här? Har ni varit med om det? Säg ja. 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 Bra. Det händer. Och varför händer det? Jo, det är för att vi inte är tydliga med varför vi gör någonting. Och då kan vi hamna i att jag har rätt, du har fel. Och så jobbar man belägg och så retoriska gengrepp och man härskar tekniker och allt det här. Men om vi istället vet varför vi kommunicerar, så kan vi bli mycket intelligentare och mycket mer effektiva i vår kommunikation. Så att vi kan säga, okej, vi gillar inte platsen där vi är nu, men vart var det vi skulle? Varför kommunicerar vi? Och så tar man sig till målet istället. Låter det bra? Så, kommunikation. Varför kommunicerar vi? Ni behöver inte räcka upp händerna, bara ropa ut. Varför kommunicerar vi? Kärlek. Kärlek, löneförhöjning. Har du någon? Jaha, för att få familj. Relationer, eller hur? Det här är ju, ni är lite blyga, vi kommer lära känna varandra alltid eftersom. Men vi har relationer, vi har kärlek, vi har familj där borta, eller hur? Alla de här är ju orsaker varför vi kommunicerar. Men jag skulle vilja säga att det finns tre orsaker. Vi skulle kunna sammanfatta det i tre orsaker till varför vi kommunicerar. Och den första orsaken till varför vi kommunicerar, det är för att skapa eller förstärka en positiv och god känsla. Vi kommunicerar, oavsett vad du kommunicerar om, är för att skapa eller förstärka en positiv känsla. Den andra orsaken till varför vi kommunicerar, det är för att bli av med en negativ och jobbig känsla. Vi sitter med en känsla som vill ta oss ur, och därför använder vi kommunikation för att ta oss till en plats där vi mår bättre. Den sista orsaken är för att skapa ett nytt resultat. Eller hur? Vi har fått ett resultat. Det är inte riktigt det vi vill ha. Så nu kommunicerar vi varför? För att få ett nytt resultat. Och varför vill vi ha ett nytt resultat? För att må bättre, eller hur? För att må bra. Så vi skulle kunna klumpa ihop alla de här orsakerna och alla era orsaker. Varför vill vi ha kärlek? Så att vi kan må bra. Varför vill vi ha relationer och familj? För att må bra. Och varför vill vi skapa nya resultat? Den enda orsaken till varför vi kommunicerar är för att må bra. Och hemligheten som jag har fått med mig av de människor, oavsett om ni står på innerstad eller på gränsen till Kongo, man möter människor som har gått igenom helvetet, tagit sig ut på andra sidan och idag lever meningsfulla liv, fria och tacksamma. Vad är det jag möter där? Jo, läxan de lär oss är att kvaliteten i ditt liv avgörs inte av det som händer. Kvaliteten i ditt liv är kvaliteten i din kommunikation. Kvaliteten i ditt liv är kvaliteten i din kommunikation. Och kommunikationen med vem först och främst? Inte först och främst med andra, utan med oss själva. Eller hur? Hur vi mår avgörs inte av omständigheter. Omar är ett levande bevis på det, eller hur? Han har all rättighet att vara bitter, besviken och ge upp. Men han gör inte det. Varför? För sättet han kommunicerar det som har hänt till sig själv. Det är skillnaden i våra liv. Hur kommunicerar vi med oss själva? Jo, det gör vi genom tre beslut. Tre stycken beslut. Det första beslutet är vad vi väljer att fokusera på. Vad vi väljer att fokusera på. Just nu så upplever du inte hela verkligheten. Du upplever det du fokuserar på i verkligheten. Eller hur? Det vi fokuserar på blir vår upplevelse.
Nästa beslut som består av vår självkommunikation är betydelserna vi väljer att ge. Betydelserna vi väljer att ge. Betydelserna vi ger kommer bli våra känslor. Känslor händer inte. Det är inte som saker som kommer och landar på oss och plötsligt så mår vi dåligt. Det är inte så det är. Utan känslor är ett resultat av en process. Våra betydelser. Först väljer vi att fokusera på någonting, eller hur? Och det vi fokuserar på, väljer vi att ge en betydelse. Är det här en förbannelse eller en gåva? Är det här en förbannelse eller är det en lärdom? Betyder den här personen som står och skriker på mig, är det en idiot eller är det ett rop på hjälp? Eller hur? Betydelserna vi ger, det blir vår känslomässiga upplevelse. Till sist så vet vi vad det är som formar våra liv och det är vad vi väljer att göra. Eller hur? Våra handlingar, det vi väljer att göra formar våra liv. Hur många vet att ni, om ni hade gjort den där saken annorlunda, om ni hade gjort det där valet annorlunda, gått den där andra utbildningen, eller sagt ja till det där, eller sagt nej till det där, hade ert liv sett annorlunda ut? Jag ser många som nickar här, eller hur? Handlingar är det som formar vårt liv. Det vi fokuserar på, väljer vi att ge en betydelse, det blir våra känslor. Och det väljer vi att handla på också. Så! Mina damer och herrar, jag ska avsluta. Planet går in för landning. Vi kan bara luta er tillbaka. Det här blir en smooth landning. Och det är de flesta människor väljer att förstöra sina liv med sättet de kommunicerar till sig själva. Och hur gör man det? Det är att man inte tar kontroll över sitt fokus, sin betydelse. Är det lätt? Nej, det är inte lätt. Det är enkelt. För vi vet hur vi kan göra det. Eller det finns så mycket böcker. Men det är inte lätt och då behöver vi varandra. Och det behöver inte vara så. Världshälsoorganisationen säger att den största sjukdomsbördan om 3 år kommer vara depression. Och det är resultatet av någonting. Men det behöver inte vara så. Hur många är villiga att ta ansvar för sitt liv? Eller hur? Alla här inne. Alla är villiga. Och det börjar med att vi tar ett beslut om vad vi ska fokusera på, betydelsen vi ger. Och sen vad vi väljer att göra. För sanningen är det. Världen kanske inte blir bättre, orättvisorna kanske inte försvinner, våldet kanske inte försvinner. Men det är inte det som bestämmer hur vi mår. Utan hur vi mår är resultatet av vår självkommunikation. Tusen tack för att ni lyssnade. Ni var den bästa publiken idag. Explore your potential and live to grow is all about communication.